Jag är tillbaka i lokverkstaden och ikväll ska jag se Molly Sandén. Det är lite folk framme vid scenen redan och klockan är bara 6:15. Om Molly går inte på scen förrän klockan 8, så om jag ska ha en bra plats första parkett så kanske jag borde gå fram och få en plats redan nu. Men
Lokverkstan. Hej! Wow. Fan vad glad jag är att se så många här. Vad glad jag är för att komma hit. Äntligen! Alltså, jag har ju några kompisar som har pratat väldigt gott om det här stället. Thomas Stenström och Miriam Ryan till exempel. Ja, men de var så här. Vänta bara, det här stället är otroligt. Och direkt när jag kom in så kände jag bara wow. Men det är också så här sjukt hur man... Jag var liksom rädd att det inte skulle vara någon som skulle komma. Liksom. Det spelar ingen roll att vi har haft en jättefantastisk turné med massa människor. Jag tror varje gång att jag ska stå där själv. Så att jag är jätteglad och tacksam att ni är här på en onsdag och liksom ser ut som att ni är här på en fredag. Och låter som att ni är här på en fredag. Det är väldigt, väldigt fint. Det är coolt med musik att man liksom får hamna på så här spännande platser som man kanske inte hade varit på annars. Och en sån där grej som hände mig nu för ett år sedan ungefär var när ingen mindre än Caroline Seger ringde upp mig. Ja, ett litet djur kan man ha. Lagkapten i landslaget för fotbollslandslaget helt enkelt. Och frågade mig om jag ville skriva deras officiella EM-låt. Ja, tack. Det vill jag såklart. Och pressen kickade in. Så här, hur ska jag göra det här? Men jag fick träffa tjejerna. Caroline Seger och Olivia Skog bland annat och några till och prata lite, för mig är det svårt att skriva musik om jag inte liksom känner den här känslan själv, och jag är inte superbra på att skriva peppiga låtar bara. Det måste finnas någonting där i grunden som känns och gör lite ont tydligen. Men vi hittade en massa gemensamma nämnare och det blev en låt till slut, och nu när jag sjunger den så inser jag ju att liksom den här handlar ju om ens lag, som kan vara alla som står här på scenen med mig och som jobbar bakom scenen. Ni som har kommit hit för att festa med oss. Ni är mitt lag. Och jag tror att ni alla har era lag, om ni tittar omkring och tänker efter. Som ni vill liksom dela både vinst och förlust med. För fan vad livet vore tråkigt annars, om man inte hade sitt lag. Så det här... Oavsett om ni inte gick hela vägen nu för tjejerna, vilket de ju förtjänade såklart, de är bäst oavsett. Men viktigast av allt, att man har ett lag i vinst och förlust. Ni kan sjunga med i texten här nu. Hon förtjänar sin att förstå det svårt. Hur man skriker högt där bakom varandra. Vi har alltid brunnit i vår blod. För vi har gråtit våra 10,000 tårar. Sprungit våra 10,000 mil. Det tog oss 10,000 timmar att förstå allt. Då är alltid bäddat, då är vi. Det är dator, det är vår dator. All historien ligger framför oss. Det är dator, det är vår dator. Det är så coolt, för att i vissa låtar, kanske inte just den här för den var lite mer pepp. Man kan liksom se vilka som har gått igenom ett heartbreak på hur mycket de kan texterna. Det är ganska fint. Eller, jag vet inte. I alla fall, jag känner mig connectad med er i alla fall. Jag ser er, varenda en av er. Och ni är så sjukt mycket, det är väldigt, väldigt fint. Ja, vad skulle jag säga med det då? Har ni hört det här med att liksom... kärlek och hat ligger väldigt, väldigt nära. Nej, okej, bra. Då var det inget. Då sjunger jag bara och håller tyst. Det är nog bäst.
Vi gjorde inget fel. Vi gjorde nästan allt för bra. Kanske var det. Vi ställde nog för höga krav. Det var inte du, men heller inte bara jag. Och det du känner, det kände jag förut. För varje gång vi fick det att funka, så gick vi lite sönder ändå. För att trösta mig. Och fast du tar emot, så vill jag inte vara den för dig. Som sagt, men ni behöver inte bli rädda för att sjunga med bara, för jag kommer inte outa er eller så. Jag lovar. Hörrni, det här är så jävla coolt. För nu slog det mig att liksom, vi står här nu. I 2 år har jag liksom fantiserat om den här stunden. Att liksom och tränga svär. Alltså det är väldigt varmt, va? Där nere också. Jag måste nästan känna. Det är väldigt varmt här uppe. I 2 år sedan har jag längtat efter att bara få stå svettig i ett dansgolv. Är det här i Motala? Vad får jag? Kan jag hoppa ner här ner? Är det okej? Okay? Gud vad fina ni är och glittriga. Så snygga, okej. Okay. Det är det bästa hoppet jag har sett. Jag säger inte det. Ni var bäst. So far. Någonsin. Ja, det var lika varmt där nere som här uppe, känner jag. Men jag har wet look, så det är ju okej. Märks inte. Vi lovade varandra att vi skulle stanna kvar och lösa allt tillsammans. Men jag är inte samma. Jag levde för att lyfta upp dig. Men vem skulle lyfta mig när du var ibland målet och jag hittade på marken. Jag vet det gör ont.
ändå hade det hypats upp och ni levde upp till förväntningarna och ni överträffade dem. Tack snälla. Som jag sa där i början, att det är sjukt hur det liksom inte spelar någon roll egentligen. Så man tror liksom att om jag bara kommer dit, om jag bara liksom vinner ett pris eller om jag bara har den där drömpubliken en kväll så kommer allting vara bra sen och så kommer jag känna mig självsäker, jag kommer känna mig trygg och allt det där. Och sen kommer man dit och så märker man att nej, jag är lika rädd varje gång. Som jag pratade om innan, att såhär, ja, kanske jag aldrig fyller det där hålet av osäkerhet, bottenlös osäkerhet. Men det är okej, för att nu är vi här och jag kan i alla fall sjunga om det och så kan vi i alla fall mötas i det. Det har blivit lite, den här låten har blivit lite mitt anthem. Det är terapi. Men det var kanske också där jag hittade många av er. För det är allt där mitt emellan. Det där livet händer ändå. Alla verkar veta vem jag är. I alla fall de gånger jag gör fel. Alla känner mig förutom jag som knappt bestämt vem jag vill vara. Fin och ful och allting däremellan. Aldrig mer men kanske en gång till. Jag vill ha det ofta, ha det sällan. Och jag vet vad jag vill. Jag vet ingenting. Det känns som jag är gjord utav sand. Jag bygger högt och rasar ibland. Och hittar mig helt annanstans. Men jag kan börja må starkare imorgon. Det känns som jag är gjord av sand. Jag bygger mina möbler för hand. Jag driver dem och testar mig fram. Så jag kan börja må större nästa gång. En gång till! Det är egentligen my hometown. Får jag flytta hit eller?
fan vad fint. With this great big world before me, but it's all for someone else. I tried again to let you know just where my heart is, to tell the truth and not pretend. All I need. Jag har precis sett Molly Sandén. Jag är helt jävla död på öronen och vi ska fan akta hur jag går, för förra gången som jag var med jag kommer om mig konstant, alltså, för jag hör inte ens vad jag säger. Men förra gången som jag var här med brorsan så jag höll på halkgrå för jag trampade på ett jävla champagneglas som en jävla idiot hade lagt på golvet. Jag vill så gärna träffa Molly och ta en selfie och kramas lite, men det verkar som att du inte kommer ut. Vad fan ska jag göra? Ska jag stå kvar här och vänta och hoppas på att Molly kommer? Eller ska jag gå ut och hämta lite luft? Alltså jag har inte någon jäkla aning. Vad fan är klockan egentligen? Jag ska se här. 21.56. Jag beställde taxi till 22.30 så att det ska vara ungefär en halvtimme till. Vart fan är Molly? Var är Molly? Alltså, jag säger vi träffar henne. Jag vill krama henne.